Hello TikToken och YouTube och Facebook och Instagram och hej och och alla sociala medier. Vi vill bara säga gott nytt år. Gott nytt år till er! Från oss! Nej, förlåt. Ja, nej. Nu så ska vi starta ett nytt år tillsammans, allihopa. Det ska vi göra. Och vi vill bara tacka så jättemycket för året som har varit, för all support, för den otroliga supporten på Den jag blev, som vi släppte i somras. Och i slutet på den här månaden som kommer nu då, januari, ja, just det, så kommer vi släppa vår andra singel som heter Självhatet. Just det, så den kan ni pre-savea och klicka på länken här nere. Eller om ni kollar på TikTok så får ni klicka på YouTube-länken där så hittar ni vidare. Precis. Som sagt, men tack så jättemycket. Och alltså på riktigt, genom allt som har varit, med hat, med glädje, med allting, så vill jag säga i alla fall att era support har gjort att vi kan fortsätta, och det är så sjukt jävla tacksam för. Och det här året har varit helt underbart. Ja, men det har det varit. Vi har gift oss. Vi har... året börjar med att vi träffar varandra. Ja, vi kan ju börja där. Vi träffar varandra i början på året. Vi har gift oss. Vi har flyttat ihop. Vi har startat musik tillsammans. Ja, släppt musik. Oh, herregud. Ja. Det är massa grejer vi har gjort, som ni vet. Men på riktigt, jag är rörd och jag är sjukt jävla tacksam för allting som ni har gjort för oss. För att, helt ärligt, utan eran support så kan vi inte fortsätta. Nej, eller vill vi inte fortsätta. Nej, så är det. Så att nu hoppas vi att den här skitpandemin lägger sig så att vi kan komma ut och turnera för er och faktiskt träffa er live. Det hade varit så jävla roligt. Men nu avslutar vi det här året med en... kyss! Ja. Puss eller puss! Puss, puss. Gott nytt år. Ja, gott nytt år på er. Mm.